Favoritfilm? Forrest Gump. Guilty pleasure-film? Jag tror att det är Scary Movie. Star Wars eller Star Trek? Star Wars. Marvel eller DC? DC. Vilken är den pinsammaste situationen som har uppstått när du har sett på film med släkt eller vänner? Det är när jag skulle flytta tvn och den välte över min fot och det var min nyinköpta. Och de förstod ingenting vad som hände. Och jag haltade ut och skrek i trapphuset. Tack så jättemycket. Tack.